Klockan är 4 och det är måndag och det är äntligen dags för Parabell. Jag heter Anna. Eva. Och vi har Sara och Gabriel. Hej! Och vi ska göra ett vackert träning som bara är att hälsa på. Det här passet är i samarbete med Sigma. Och Eva, varför ska vi träna? Man blir pigg och glad. Och vad händer om man inte tränar? Hur mår man då? Man blir sur och grynig. Så vi vill uppmuntra alla att träna. Så vi kommer att träna ungefär en kvart idag. Vi tränar genom hela kroppen, lite styrka och lite kondition. Så vi kör igång, är ni redo? Ja. Vi är redo. Ja. Vi börjar med lite uppvärmning först. Vi börjar med att gå på stället. Så vi börjar med några minuter uppvärmning innan vi ska köra lite styrka fram. Och så avslutar vi med lite puls. Ta ordentliga kvinnor och jobba med armarna längs sidan. Ni får jättegärna dela det här klippet så att vi vet om att vi kör. Ni får jättegärna kommentera era bästa träningstips eller om ni har tränat idag. Eller någonting annat. Vi börjar med att det ska bli lite varm först. Grus som passar i skorna. Vi kör lite simtag. Stora bröstsimtag. Snart kanske vi kan bada i Storsjön. Vad tror du, Eva? Om en 2-3 månader så bara. Det går säkert nu. Jag tror det går, men jag vet inte om det är så skönt. Inte att simma. Nej. Det var bort i Medelhavet kanske lite varmare. Tio sticker med oss live. Hoppas ni hakar på. Och kan ni inte träna med oss live just nu så är det så kommer det här klippet att sparas ner. Så vi kan kolla på det i efterhand och träna då istället. Bra, vi kör lite ryggsim. Så vi kör alltså lite parapeppträning. Peppar igång den här veckan. Man håller på i cirka en kvart. Dela det här klippet. Skrivet om att vi kör. Vi kör varannan måndag. Klockan 4. Snyggt. Stav till lite där. Kör lite rörlighet. Vi tar ena armen över huvudet. Och så pressar vi. Så. Fritt i oss många vi kan. Och så byter vi sida. Stretch åt andra hållet. Inne från Singapore med oss säger hello. Vill du gira? En gång till på sidan. Och en sista. Bra, vi ska gå våra höfter. Vi kör en cirkel, runt cirkeln på höften. Så vi tar händerna på höfterna. Långsamt, ta ut rörelsen. Snyggt. Så att vi rockar en rockring. Väldigt långsamt. Snyggt, vi byter håll. Snurra lite åt andra hållet. Till där. Står lite bredare med benen så tar vi våra ljumskar, insida lår, pressar åt ena sidan. Evas favorit. Man vet att man lever. Då har vi byter sida. Här kan man också bli väldigt still, man sitter väldigt mycket. Den här övningen är väldigt bra att göra. Känns som det för dig, Henke? Lite grann. Vi byter sida, andra hållet. Och så byter vi. Och en
bara kicka i rumpan. Hanna Isaksson hejar på oss. Vi ska visa att hon kör med oss också just nu. Lägg till en klapp. Så klappar vi igång den här måndagen. Med benet. Snyggt!
Perfekt. Då bryter vi ben. Så vi tackar för idag och så ses vi igen om 2 veckor. Ja. Hejdå! Hejdå.